Hej, hej, hallå älskade, underbara, fantastiska, supertjejer, drivande mammor på YouTube. I den här videon så kommer vi prata om att se på videos här på YouTube eller att ta privat hjälp. Vad är skillnaden? Vad är det du behöver göra? Det här ämnet kom till mig att jag behöver prata om baserat på en av er. Era fantastiska kommentarer där du delade att du har försökt nu i över 2 år, du har tittat på videoserna, ingenting har hänt. Och när jag läste den så stod jag på gymmet och jag började tänka på en jämförelse. Jag har själv tittat in väldigt mycket på att förstora mina bröst. Det här är ett ämne som jag inte har delat offentligt här på YouTube, för jag tyckte att det känns... Jag vet inte, Jag har typ tänkt att så ska man inte känna och så ska man inte vilja. Men vad jag står för är ju att verkligen stå för vilka vi är och vad vi går igenom. Så att nu tänkte jag, okej, jag delar det. Det här är någonting som jag har undersökt under många, många år. Vad skulle det innebära? Och så vidare, och så vidare. Men framförallt sista månaderna har jag gjort otroligt mycket research på det här ämnet. Vad innebär det att göra en bröstoperation? Och... vilken läkare, vilken kirurg ska man anlita, vad ska man tänka på och så vidare och så vidare. Jag har dedikerat så otroligt många timmar till detta ämne och för någon vecka sedan så tänkte jag, tänk all den tiden som jag har lagt ner på detta, om det bara skulle kunna ge mig resultatet, vad skönt det hade varit. Men faktum är att resultatet kommer komma den dagen jag faktiskt bestämmer mig för att gå till kirurgen och göra ingreppet. Det är då jag får resultatet. Jag kommer inte få resultatet innan. Och när jag läste den här kommentaren igår så tänkte jag, okej, men det kanske är den jämförelsen jag kan göra för att det ska bli väldigt tydligt. Nu är det ju så att många har blivit gravida bara genom att ha sett mina videos här, tagit till sig de knepen som jag pratar om, hur kommunicerar du själv med ditt sinne och så vidare. Många har blivit gravida utifrån bara det, men faktum är att vi alla är olika. Och faktum är att många av er som är dragna till mitt arbete, ni har ett större syfte här på jorden. Ni som har ett större syfte här på jorden, ni kommer med största sannolikhet inte bli gravida av att bara se mina videos här. Och varför är det? Därför att ni behöver en otroligt mycket större utveckling. Därför ni är här för att göra någonting så mycket större än vad ni gör just nu. Och ni är här för att göra någonting, som är så mycket större än de som blir gravida så snabbt. Era barn har valt er, The Love Warriors har valt er för att ni behöver utvecklas. Eller rättare sagt, det blir tokigt. The Love Warriors har valt er för den potentialen ni har. Och ni har ännu inte vaknat upp till den potentialen som ni själva har. Och The Love Warriors, de Spirit Babies, Net Tribe, de kan inte komma till er förrän ni har jobbat igenom de saker ni behöver jobba igenom för att bli de ni ska vara. Och det är det som skiljer sig från att bara se videosarna eller faktiskt ta hjälpen. Det börjar med att boka in en fri konsultation, en gratis konsultation. Där vi går igenom och tittar på vad är din resa. Du kommer inte behöva berätta din livshistoria för mig, för att jag läser av dig. Så fort jag har dig på skärmen framför mig så läser jag av din energi. Jag kommer även med största sannolikhet stänga mina ögon och jag kommer be dig göra detsamma. Jag kommer koppla upp emot energin på dina barn. Tjejernas barn pratar alltid med mig redan innan samtalet, så jag kommer förmodligen med största sannolikhet redan ha gjort lite noteringar också. Ibland visar jag upp dem, ibland gör jag det inte. Men där barnen redan har gett mig information om vad det är som pågår. Jag hörde om en Hollywood-kändis. Jag tittade på en intervju med henne på YouTube och hon berättade att hon gick igenom fertilitetsstruggles. Jag skickade faktiskt en video till henne där jag berättade min filosofi kring fertilitet och så vidare. Jag sa till henne, om det här resonerar med dig så feel free att så här höra av dig tillbaka. Och det intressanta med det var att efter att jag hade gjort den videon, helt plötsligt så började hennes barn kommunicera till mig. Det var 2 flickor som var jättenära henne och de började prata till mig. Så hennes barn är också en del av The Love Warriors som är på väg in. Och de förklarar att det finns saker från hennes barndom som har gjort att hon är den hon är idag. Och att hon är otroligt, otroligt framgångsrik på det hon gör. Men att hon behöver läka vissa saker inom sig för att barnet ska kunna komma. Och det är den informationen som vi får, den typen av information som vi får när vi gör den här första
gratis konsultationen. Och det som händer i steg 3 efter konsultationen, så steg 1 var att jag kommer att ställa några frågor, jag kommer att be dig berätta några saker. Steg 2 kopplar upp mig mot barnen för den informationen. Steg 3 är att jag kommer lägga upp en plan för det här är vad du skulle behöva för att vi kan läka de sakerna som barnen och har berättat, dina guider har berättat, och den informationen som jag har fått genom att bara läsa av dig och den historien som du har. Så det är steg 3. Sen kommer du kunna gå därifrån, känna in, är det här någonting för mig? Känns det här någonting som jag resonerar med? Och i så fall så bokar vi in en tid så fort som bara möjligt för att göra din fertility alignment subconscious rewiring session. Det vill säga där vi börjar göra om ditt belief system. Där vi börjar programmera om ditt undermedvetna sinne. För ditt undermedvetna sinne, det har försökt att hålla dig trygg genom att hålla dig inom den lilla boxen som den tror är säker och trygg för dig. Problemet med det är att den lilla säkra trygga boxen är inte säker och trygg. Den gör ofta väldigt ont. Den är ofta väldigt smärtsam, frustrerande, ledsam, för vi vill inte vara där, för att jag vet att du ser ditt liv här uppe, du ser det liv som du vill leva med dina barn, där du är mamma, där du har frihet, där du har ekonomisk frihet tillsammans med dina barn. Just nu så är du här någonstans nere och kämpar, känns som du ska slå pannan blodig i väggen som du står och bankar mot och ingenting händer. Vi behöver titta på vad exakt är det som vi ska göra, hur vi ska hjälpa dig, gå härifrån till hit. För faktum är att om du inte gör någonting annorlunda nu, så kommer situationen se likadan ut eller värre om 3 år. Där har du den stora skillnaden i att bara se mina videosar, eller att faktiskt se mina videosar, ta till dig konceptet, känna in, känns det här någonting som resonerar för mig, och i så fall boka den första konsultationen för att vi ska kunna se hur kan the fertility alignment hjälpa dig att komma över oförklarlig infertilitet och skapa ett mammaliv som du älskar ifrån dina villkor, där du lever i frihet tillsammans med dina barn. Det här är häftigt. Det här är helt magiskt. Det här är helt fantastiskt. Och igen så kommer vi göra en video där vi kommer prata om skillnaden på att trycka på kroppen någonting, det vill säga IVF eller hormoner och sådana saker för att bota symptomen, eller att faktiskt lösa grundorsaken, och vilken enorm skillnad det kommer bli i ditt liv framöver. Så jag skickar jättemycket kärlek, önskar dig en fantastiskt fin dag, och som vanligt, hör av dig om det är frågor, om det är någonting som du vill att jag ska prata om. Det är helt fantastiskt att få er feedback, det betyder jättemycket, och jag märker verkligen hur jag får upp en så stor fire, passion, eld inom mig när jag läser era kommentarer, era fantastiska kärleksfulla kommentarer. Jag vet, Frida, Tessa, ni är här, ni skriver massa kommentarer, det är helt fantastiskt, det betyder jättemycket. Felicia, det betyder otroligt mycket, och jag ser fram emot att den här communityn växer, den här triben växer utav er som verkligen vill skapa ett mammaliv på era egna villkor. Så skicka jättemycket kärlek, önskar en fantastisk fin dag. Puss och kram, hejdå!